Den 7 september, en torsdag, har det nu blivit. Och vi är fortfarande kvar i det 14 kapitlet i Markus. Och idag tänker jag att vi ska möta två av de centrala lärjungarna. För att de finns med i det här kapitlet. Petrus är den som ligger i själva texten. Och Judas finns med strax före och strax efter, men i samma kapitel. Och här är det intressant, för här har man också gjort stora slutsatser. Och jag tänker att det är viktigt att vi går tillbaka här till texten och säger, vad är det som faktiskt står? Och vad är det de här två gestalterna, Petrus och Judas, gör? Och vad är skillnaden mellan deras livsöden? Judas går av någon anledning till överste prästarna och säger, jag ska peka ut honom för er om jag får betalt. Och det är ju väldigt konstigt. Varför ska han behöva peka ut? Han är ju i templet när Jesus hela tiden. De vet ju mycket väl vem han är. Varför ska man peka ut honom för? Varför ska man gripa honom på natten? Ja, det kan vi kanske förstå, att man vill inte ha uppror. Vad ville Judas ha pengar för? Det verkar som att den här Judas-berättelsen, den är... Ja, vi saknar ganska många pusselbitar för att förstå vad det är som händer. Men det är ju ett förräderi. Petrus däremot, han förråder ju inte på det konkreta sättet, utan han förråder ju genom att han sviker. Jesus säger, innan tuppen gol så ska du ha förnekat mig 3 gånger. Och det är ju det som kommer att hända. Petrus kommer ju att förneka och säga, jag kände inte den där mannen. Och han säger det 3 gånger, sen gal tuppen. Så vi har en som förråder och en som sviker. En gör en medveten handling och den andra gör en kanske halvt omedveten av rädsla i stunden. Men båda två gör ju egentligen samma sak. De vänder ryggen åt den som har betytt så mycket för dem. I kyrkans tradition har den ena gestalten hyllats som den högsta av de höga och den andra har skickats rakt ner i helvetets mest centrala punkt. Om det då inte är någon större skillnad på dem, varför har man då behandlat dem så olika? Jo, det är för det som händer efteråt. Judas, det antyds liksom i texterna att han någonstans ångrar sig. Och vill inte och blir besviken på resultatet eller inser att det han gjorde var fel. Men han orkar inte leva med det han har gjort och han går och hänger sig. Petrus, som ju egentligen ångrar säkert lika mycket, hänger sig inte. Han åker tillbaka till Genesarets sjö och är ute och fiskar och mår säkert psykiskt väldigt, väldigt dåligt. Men han tar inte sitt liv. Och det är där skillnaden ligger. Den som inte står ut med sig själv och inte tror att Gud står ut med honom. Den som tror att hans gärning har fått Gud att vända ryggen åt honom. Det är den som har gjort det största misstaget. Så Judas synd är inte sveket. Hans synd är att han inte litar på Guds förlåtelse. Petrus däremot har svikit lika mycket men väljer ändå att leva vidare i förhoppningen kanske att Gud ändå inte vänder ryggen till. Och det är ju därför han sen kommer vi att möta i Johannes evangeliet, står ansikte mot ansikte med den uppståndne och Jesus frågar honom 3 gånger, älskar du mig? Inte 3 gånger, har du ångrat dig tillräckligt? Utan, älskar du mig? Så för varje förnekelse får Petrus nu säga, ja, jag älskar dig. Och det räcker. Och därmed blir han första biskopen av Rom och den som får lägga grunden för hela kyrkan. Så att 2 lärjungar, 2 likartade händelser, men ändå 2 helt olika konsekvenser. Den ene orkade inte lita på Gud, den andra vågade lita.
Och där ligger skillnaden. Och därför tänker jag att de här två gestalterna är ju så viktiga för oss idag. Där vi verkligen kan ta fram dem som en spegel så här och titta. När vi gör bort oss fullständigt. Ser vi då Judas eller ser vi Petrus? Vågar vi lita på att det finns en framtid? Inte minst alla präster som jobbar i kriminalvården och möter mördare och annat möter ju den här frågan. Ganska många av dem säger att det finns inget hopp för mig för det jag har gjort är så fruktansvärt att jag förtjänar att förintas, låsas in och glömmas bort. Och då går de ju in i Judas roll. Det finns inget hopp. Och då har de någonstans bestämt sig för vad Gud ska göra. Medan hade man gått in i Petrus gestalten så inser man att det jag har gjort är fruktansvärt och hemskt. Men man har ändå förhoppningen att Gud ser bortom. Gud ser ljuset mitt i mörkret. Också i mitt mörker ser Guds Gud ljus. Och även om du och jag inte är massmördare, även om våra misstag, våra synder är kanske mindre i volym, så kan de göra väldigt, väldigt ont ändå. Och där tänker jag, i nattens mörker, när samvetskvalen gnager som värst, då är det Petrus vi ska lyfta fram. Han som gjorde det värsta, men ändå hoppades på en fortsättning och fick en fortsättning. Och inte falla ner i det djupa hål som Judas föll ner, där inget ljus trängde och där bara ensamheten fanns, vilket gjorde att han hängde sig. Så att dessa två gestalter mitt i påskens drama stannar vi upp och de plockar vi ut och de använder vi i vår vardag. Det är det som är styrkan i Markus evangeliet, att det är så kompakt. Det är så många viktiga saker som ligger tätt efter varandra att vi måste lyfta ut det som vi kan använda och märka att här är en skatt. Och just den här skillnaden, Judas Petrus, är en av Markus stora skatter. Imorgon kommer vi till den andra stora skatten som ligger också den i det 14:e kapitlet. Men vi tar det imorgon.